Jag måste by- jag byter post, vi kan inte bo där. Här. Nej, jag träffade han. En kommer close, en kommer close! Jag kommer dö nu alltså. Ett under fucking... Close it. Oh shit! Han dog. Kolla, jag försöker få upp ett vapen. Kom. Kom hit! Nice. Jag är ett hoppe. Döde ni båda? Ja. En kvar, en kvar. Vart då? Jag vet inte, i huset skulle jag säga. Och steppa, han är close, ja. Han kommer ut, kommer ut, kommer ut fram till igen. Ja, jag lägger. Det gäller lite för dig. Han dog, det är en till någonstans. En till, en till. En till någonstans. Ni i bilen! Han backade över mig! Han dog! Nice, nu lootar vi. Han tog bara! Aj, jag träffat. Oh my god. Ah! Varifrån? Jag vet inte. Det skjuts till höger! Nu springer vi rakt hitåt. Ah, jag var skjuten i pannan! Jag trodde du skulle lägga sig i livet. Nej! Ja, alltså vi måste börja röra på oss igen. Den kille mitt rött, han kommer mot oss. Död. Loll, vilket skott alltså. Jag blir skjuten, fitta. Nej. Du skit. Jag kommer dö. Fan. Jag kanske lever. Jag måste hitta en bil. Lever. Den kan inte döda en. Nej, jag knockar en. Det är den andra. Ja, jag springer. Han boostar fullt. Var det en biljävel mot mig nu också? Är det ett skämt eller? Jo, det är jag då. Jag ser bilen. Nu har han alltså 4x. Jag dödade ett team. Det är till killen för mig. Jag springer. Jag springer. What the fuck? Han hoppade ut i bilen och dog. Jajamän. Två teams döda, då tar vi deras slot. Två tack, tack för leverans. Topp. Vi skjuter. Är du med? Okay. Ja. Ett, två, tre. Så stannade han precis. Så stannade. Ja, han såg oss. Nice. Om jag kunde finna en nade i fönstret, det hade varit sick. LOL! Oh my god! Jag fick en kill! Jag vill skjuta honom då. Fan, han sköt mig. De kan ju lägga the dream grenade. Glasen. Jag ställer mig upp. En creep säkert. LOL. Nice. Motorcykel, vänta om det. Såg en kille i huset. Asså. Asså. Jävla, asså. Alla kampar i det här jävla hovspelet. Ja. Drack du eller? Mm. Ej, ej, ej! Alltså, jag är sämst. Jävlar. Vad fan gör du? Åh, jag ska skrämma. Ja. Alltså. Vad fan visste jag vad det är? Om det är vattnet det var. Nej, de är tomma. De är döda båda två här. I vattnet. De är nere. Ja. En springer in i ett hus. Och en... Nu är vattnet. Ja,
knockar mig i vattnet. 330. Du slipper det här. Avrätt honom direkt. Jag dör, jag dör, jag dör. Nej. Nu är jag död alltså. Fuck hans liv. Jag dör, jag tar upp mig. Alltså fitta! Oh. Jag blöder snabbt alltså. Du måste resa mig. Nej. Oh my god, jag springer över vägen. Jag tror inte de är till mig. Oh my god. Eller? Gör du? Du sa han som sparar över. Hey, yes! Aj, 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 aj! Fel kille vann! Han står... Va? Han står i buskarna alltså. Ser man trycka, han sitter helt still. Höger om en buske, vid den blå containern. Vi har ingen... Typ 255. Ja, jag vet. Han sitter där, han har inte mycket hopp alltså. Jag går ut här, gör du vänster. Han kan ja. Inte röra bara det. Okay. Ett, jag går höger, ett, ja. Två, tre. En och jag... Jag fick han, jag fick han. Nice! Yes, what a play! En är knockad där nere igen. Kom mot dig. Båda död där nere. Ja. Jag vart knockad. Är du skydd? Nah, typ inte, men du måste typ chansen då. Hoppa ner till mig. Det låter. Nej, de står, de ser min kropp alltså, de kommer att avrätta mig. Det är kört. Jag kan inte göra någon. Nej, fy. Asså. Nej! Ja, ja, det var mig. Knocka han. Avrätt han direkt. Hans teamet är ute i land någonstans. Jag ser ja, att han är fast i en container. Ja, jag kommer skita när han hoppar ut. Ja, jag med. Han är fast. Han springer. Hoppa ner. Han är helt vapen, tror jag. Han är i en container. Vad har han då? Ja, han är lost. Kom till mig. Vad fan? Nej. Jag inte han har något alltså. Jag kommer, jag kommer. Han är ute, han springer. Han är inne i en annan container. Har han då? Han dog ju. Det var nämligen 24. Han dog direkt. Alltså vi måste gå. Ja, vi sopar dit den i sju eller? Vad fan springer vi? I sju eller? Ja. Kan någon hålla dörren? Jag kommer sula in HS. Kan öppna dörren? Kan någon hålla dörren? Håller den i dörren? Ja! Okej, sen. Det är fel, det är fel. Det är väl någon? Ja. Är du akta, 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 akta. Jävlar. Jag ser den jävlar. Han var snitt. Han knockad. Va? Där kom den, vinsten. Det gick inte. Han är kvar där alltså. Typ att han inte hör den. Han dog. Ja, då. Men M24 är där, Mats. Det vet jag. En knockade, M24 är kvar. Kastar den HE. Ja. En till knockad. En knockad. Lite på toppen. Nej, där uppe, där uppe. Han dog, han dog. Alla dog. Där skjuter jag dem, i pitten. Det är ditt första skjuter. Ja, jag ser dem. Vi träffar en. Båda en. Nu trycka dem eller? Men så täcker det. En till är det. Vi måste... han dog direkt. Såja, bunken. Såja. Varför har du så jävla bråttom? Ska jag visa också hämtas? Ja, det ska. Helvetes. Om. Nej!
Ja, jajamän, vänta, stanna, stå stilla, skjuter! Jag trycker runt hela tiden. Han kvar i skjul, eller? Han stängde där. Jag drog, han är på taket. Han är på taket. Han kommer döda mig, mycket för hjälp. Han kommer komma ner från huset och döda mig. Oh my god, jag dog. Alltså det där är det sjukaste jag varit med. Jag ser den, vänta, jag kommer knäppa den. Nej, han tog skydd. Inte hur det gick. Ska vi skjuta den? Nej, han dog ju. Lugn. Knock igen. Vad fan gör de? Det är en här och en hus. En här, det är mig. Dog, knockad. Han är här. Nice. Easy dream. Jag låter en gäll. Taket. Nej, han kommer där, alltså, wow. Ta mig ut härifrån, för helvete. Kom igen. Skip it. Han blev jättenära i oss, Rätt som här. Han springer runt mot dig, mot dig. En till här. Japp. Jag hade 1000 här. Vad lugnt han säger. Wow. What a bait. Jag gav alla. Nice. Den sista dog dyr. Han gjorde det direkt. Climb the mountain. 7000 steps. Captain Kirk is climbing a mountain. Is this some god gift? Wow! Nej, det är flera. Måste gilla. Jag behöver backa. Varsågod. Vill du resa dig? Ja, jag healar. Det är precis så här, så kom in och så är det folk. Healar. Ja, alltså Bunker, du slåss själv, jag håller på att resa och kusa. Såja, de dog allihopa kan alltså, man säga. Vad är det för fel på folk? Vi gjorde ju också det. Ja, men varför sitter de där inne och trycker? De har ingen koll på vad som händer, alltså. Sväng bilen. Såja! Hej då, det var det. Den är close vänster. Jag missar. Den springer ut. Två ligger. Den sista mitt nu, och jag är på fältet. GG. Vad fan ska han göra? Så jävla fackad. Vad händer? Folk behöver köra till höger och vänster. Jag blir knockad, kör över folk! De har ju vapen. De kommer köra bunken nu. Alltså, de har väl hoppat ut bunken. Alltså, jag fattar inte. Han gick ut på baksidan. Moe. De har ingen aning vad det är. De har legat rätt på. Kommer två till. En knockad, alltså wow, det där är en sån timing. Jag blir avrättad, kommer dö. Alltså så jävla timing. Ja. Vänster bron var han. Den var han nu. Han är under bron, han kör på swim. Ja. Nej, det är två. Bakom! Gasen. Han ligger. Det behöver rätt här. Dån i vatten. Är ni i huset? Om det är du. Dån i vatten, eller? Nej, utanför huset, nej, utanför huset. Upp i skogen bakom! Knockad! Vi kan resa. Han dog i skogen! Alla är döda. Nej, alla är inte döda. Han blev väl? Vem blev då? Dån i gasen. Knockad bron. Ja, gasen dog. Är bron död? Han som var inne. Va? Jag dödade en, men han dog inte direkt. Han kom från vattnet typ. Så jag gick ju full auto på han. Dog han uppe vid stenen, eller? Nej, men han sitter och healar bakom stenen.
Han är ju idag till hunden. Nej, bakom mig. Vänta, var? Han har det. Han är nere. En är på en jävla bron också. En är... De är överallt! Han är insta dog. Alltså jag är helt... Upp han är på kullen, på kullen vänster, du ser honom. Ser. Fuck alltså. Nu är vi ju inne bit över pickel. Du ser dem, de står och håller oss typ. Knock en. Knockad också. Spring. Knockad. Oh my god. Ta den. Jag träffar. Han är jätteskadad. Nej, ah, jag springer. Spring ni bara. Det är lugnt alltså. De är typ fucked alltså. Jag har två i knockade då. Jag träffar han tre skott alltså. Han dog, måste ju... Ja, nice. Nej. Jag skyddar bakom den här kullen. Alla dog. En kommer vänster. Två döda. En vänster, lilla, bakom vänster huset, lilla. Reloader. En kvar bara. Ja, det är han som är rakt framför oss på andra sidan vid lilla huset. Han har polkongen uppe. Ah, här är jag knockad. Pressar. Har du icebanor? Ja, tror ni. Om han inte hoppar ut. Hoppa. Nej, hoppar ut hans. Nej, asså. Oh my god. Vektor.